precis som du säger, när kroppen slår ifrån, när man får ont i kroppen eller spänningshuvudvärk. Eller att man får sämre minne, att man glömmer bort saker och ting. Så nu har vi fått tag i en väldigt trevlig kvinna här, men som sagt, jag ska inte presentera henne, utan det får du göra själv. Japp. Jag heter Marina Simonsson, jag driver mitt eget företag som heter New Expansion. Jag erbjuder friskvård på företag. Jag går ut och håller i meditationsklasser, fysisk träning, mental träning. Jag coachar individer till att finna ett bättre välmående och hitta balans mellan livet och fritiden. Men om man säger, är det riktat emot företagare eller riktat mot privatpersoner? Eller? Jag riktar mig mot företag. Jag tänker, hur gör du i försäljningsgrejen där? För att du måste ändå nå ut, så att säga. Hur gör man när man är egen inom din bransch från ut? Det gör man precis som alla andra företagare, med aktiv marknadsföring, strategier, nätverkande. Det är därför jag är här. Jag tycker det är viktigt att träffa människor, höra vad de tänker, lyssna in idéer, tankarna, utbyta erfarenheter. Man kommer alltid på något som man kan utveckla sitt eget koncept med. Men också att det handlar inte bara om människor som jag träffar. Det handlar om deras nätverk. Så att man ger varandra referenser och öppnar upp dörrar. Det är väldigt visst, för jag säger. Det håller jag med 100%. Men det här med friskvård. Mår man bra eller dåligt idag? Allt är individuellt. Men grejen är att stress står högst på agenda just nu. Och vi kommer inte undan stress. Och hjärnan är konstruerad att reagera på stress med utsöndrad kortisol och adrenalin. Och går vi på för höga nivåer av stresshormoner i kroppen, det är då kroppen säger ifrån och slår ut. Så det handlar inte om att skydda sig mot stress, utan det handlar om att hitta verktyg och strategier hur man hanterar stress i vardagen. Ja, men precis. Det är ju grymt bra tips. Hur vet man att man är stressad? För jag tror inte folk liksom tänker på det, utan man helt plötsligt så upplever man sig att man har kommit till den gränsen där det har gått för långt. Alltså, vad har du liksom för tips till dina egna klienter? Vad säger du? Nu börjar det bli för mycket för dig. Ofta så går vi med för höga grundspänningsnivåer i kroppen, alltså muskulär spänning i kroppen. Vi märker inte ens det, och det är precis som du säger, när kroppen slår ifrån, när man får ont i kroppen eller spänningshuvudvärk, eller att man får sämre minne, att man glömmer bort saker och ting, eller att man får tunnelseende, man ser bara problem, eller att man är väldigt fixerad vid en sak, så att psyket fastnar. Det är då man upptäcker att jag har gått för långt. Så mitt arbete är att göra människor medvetna om grundspänning i kroppen. Att hitta ett avspänd och alert tillstånd i sinnet. Att kunna betrakta tankar, att förstå samband mellan tanke, handling och konsekvens. Ja, det är grymt bra tips. Men alltså, hur kommer vi någonsin få bukt för det? Eller kommer vi hitta de här verktygen som du pratar om för att liksom förbättra det generellt över hela samhället? Absolut. De verktygen finns redan. Det handlar om att använda dem. Men och precis som vi kan inte bara prata om att bli starkare mentalt och att förebygga stress. Vi måste verkligen göra det, och det gör det enkelt. Och för att bli bättre på något så behöver man göra det varje dag. Och det ska vara så enkelt så att man kan göra det varje dag. Och man ska göra det varje dag för att det ska bli enkelt när man är under stress. Så ta till exempel andetag. Vi pratar ofta om att andningen är viktig för stresshantering, att kunna landa i kroppen, att kunna bli medveten om sina andetag. Och det behöver vi öva på. Det är ingenting vi kan säga, ja, men ta ett djupt andetag när du är stressad, det är redan för sent. Vi behöver öva på, precis som vi tränar konditionsträning, styrketräning, explosivitet, behöver vi träna på mental kondition, mental styrka, mental uthållighet, koncentration, fokus. Vad betyder fokus för mig? Hur behåller jag fokus? Hur flyttar jag fokus från insidan till utsidan? Hur behåller jag bred perspektiv och inte bli tunnelseende när jag blir stressad? Allt det behöver vi träna regelbundet, och det är det vi inte gör. Nej, men för jag tänker, om man är ett stort företag och så ska man hantera stress på sitt företag för att motverka det. Ja. Alltså, det är lätt att kanske göra det när man är tumman hand. Hur ska man tänka om man vill säga att man sitter på en väldigt hög position och hanterar 200 personal? Hur ska man tänka? För det blir ett annat tänk. Eller om man har ansvar över 200 gentemot om du och jag har en diskussion nu. Ja. Hur ska man jobba med stress om man har många anställda under sig?
precis. Det är det man gör. Man jobbar proaktivt, man lägger upp strategier, man jobbar regelbundet. Jag har flera företag som jag kommer nu och kör meditation, mindfulness-kurser på företag. Lär medarbetare bli medvetna om kropp, få ökad kroppskännedom så att de känner när de är spända, när de är avslappnade. Hur kan jag skapa avspänd tillstånd i kroppen i min vardag? Det är de strategierna jag lär ut. Så som en chef, som en företagsledare, kan du medvetet arbeta med att ge medarbetarna verktyg som de övar på redan från idag och resten av sina liv. Det är så man skyddar sig mot stress. Men som företagare då, om vi tittar på det rena företagandet, så att hur känner du att för företaget i framtiden 2020, vad ser du för ditt eget företagande ut i framtiden? Jag ser att vi är flera konsulter som arbetar med den frågan, att vi kompletterar varandra, att ta större uppdrag. Jag ser mitt bolag som en konsultföretag där jag har flera kunder som jag kan kartlägga behoven och utifrån behoven tillsätta de resurserna som finns i bolaget. Tänker du att du vill expandera med egen personal eller tänker du att ni ska samarbeta andra företag sinsemellan? Jag tänker att vi samarbetar. Vad är det som gör det att du tar det valet istället för att anställa? Jag tror att 1+1 blir 3. Jag tror på synergieffekter. Jag tror samarbete kan göra... Moderna företag söker aktörer som kan täcka flera behov. Så precis som vi vill ha... Vi köper en tjänst som kan täcka många behov inom IT till exempel, inom vitvaror. Alltså vi vill ha en leverantör som täcker många behov. Samma sak med friskvård. Företag vill ha en leverantör som täcker många behov. Och sen tänker jag så här på sitt eget, man tänker att man vill utbilda sig själv så att säga. Nu håller du på med de här bitarna. Ser du att du vill lägga till någonting kanske själv i framtiden, någon byggsten på något sätt? Inom min koncept, absolut. Jag är inte färdig med mitt konceptbyggande och det känns som att jag ändrar mitt koncept efter varje år som jag driver mitt företag. För jag kommer på nya tankar och idéer och precis som jag sa, hur viktigt det är med nätverkande, att träffa människor och bli inspirerad. Wow, kan man slå ihop? Och det är det innovation handlar om. Man säger att ja, vi får inte nya, vi skapar inget nytt. Vi tar ett befintligt objekt plus ett befintligt objekt eller idé. Slår ihop dem och då blir det innovativt, det blir något nytt. Så var kommer nya ifrån? Genom att ta två befintliga, redan erkända tjänster, slå ihop dem och utifrån dem bygga något nytt. Så det är det jag tänker, att det finns inget en pusselbit som jag lägger ihop. Däremot, jag hittar flera pusselbitar där vi kan skapa annat pusselbit som finns inte än. Så det jag kan inte säga, jo, jag vill lägga det och det och det. Däremot att jag vet att det finns oändliga möjligheter. Ja, men det låter helt fantastiskt. Du tänker med att du skapar nya koncept, du kanske tar in massör, du kanske tar in och så gör du något nytt helt enkelt. Något helt nytt, ja. Något helt nytt. Om vi ska se det till liksom, ditt eget välmående, så här, hur många timmar i veckan jobbar du? Man säger så här, om du har hittat din passion så jobbar du inte en enda timme i veckan. Nej, det är precis sant. Men om vi säger att du måste kartlägga hur många timmar i veckan du väl jobbar, hur många är det då? Jag skulle nog fortfarande inte kartlägga det. Jag skulle ändå säga att jag drivs av min passion som är så pass viktig för mig. Alltså det blir som min personlig utveckling. Däremot, om du säger hur många timmar jag lägger på återhämtning, ja... Då är jag viktig med flera aktiviteter under veckan där jag vet att det här är min egen tid. Där har jag lagt tiden. Resten är mitt liv, min passion, mitt arbete. Så man kan ju säga att det jag gör är hela mitt liv. Och sen har jag tid för återhämtning som är kartlagda. När jag hör dig säga det så säger du så här, du jobbar hela tiden förutom de tillfällen du har sagt att du inte jobbar. Ja. Är det rätt? Ja. Om vi säger så här, om du får ett sista ord, vad skulle du vilja säga då? Det finns mycket mer. Det finns mycket mer att uppfatta, förstå, utforska, befästa, oändliga möjligheter. Det är underbara slutord. Tack så hemskt mycket från oss. Jag heter Johan Mårdson och nu ska vi se om vi hittar någon annan trevlig person att prata med. Tack!